Det är torsdagen den 11 december, dagen efter Fed och ett räntebesked som skapade lite optimism på börserna. Men det var ju bara tills Oracle kom och förstörde stämningen. Det och mycket mer blir det i dagens Börslunch. Varmt välkomna. Det är svagt uppåt på Stockholmsbörsen när vi idag gästas av Tommy von Brömsen, valutastrateg på Handelsbanken, och Rose-Marie Westman som är fristående makroekonom men som också har varit ordförande för Sjunde AP-fonden, eller hur? Just det. Ja, välkomna till er båda i alla fall. Tack. Hörrni, det kom ju ett besked från den amerikanska centralbanken igår kväll, sänkte räntan med 25 punkter. Hur reagerade ni på beskedet? Ja, det var väl som väntat. Marknaden hade väntat sig en 25-punkters sänkning och det hade vi också gjort. Så att det var inga jättestora överraskningar just där. Dotplotten, då, deras prognos framåt, ligger ju också kvar på precis vad som det var innan. Alltså en sänkning till under 2026 och sen en till under 2027. Ja. Blev du mer överraskad? Jag blev lite överraskad av QE. Ja, vi får inte prata om QE, eller kalla det QE, men jag tror att vi på aktiesidan vi har en benägenhet att se saker och ting positivt. Så att det där kommer, tror jag, göra lite skillnad på hur man uppfattar det. Men jag har många tankar kring nästa år, så vi kommer tillbaka till. Det där var gårdagens skräll alla. Precis. Om vi pratar lite om marknadsrörelser, tror att det är det aktiemarknaden tog fasta vid, eftersom vi blev lite gladare efter det här beskedet som var väldigt, väldigt väntat. Ja, det tror jag. För att man kan göra tillföra likviditet på många sätt. Och det här kanske är en av de tekniska, men det är ändå inte det kanske det som ligger överst i byrålådan. Så att, jag tror tolkningen ändå är att man ville göra någonting lite extra positivt. Så vi vet inte vad som är sagt bakom kulisserna, men vi vet ju att det var en ledamot som ville sänka 50. Och det kanske kommer från det hållet. Att det skulle göras någonting som piffade upp det hela lite grann. Ja, och apropå just marknadsrörelser, dollarn försvagades på beskedet. Jag noterade att kronan nådde sin starkaste nivå sedan 2021. Vad är dina tankar, du som valutastrateg, Tommy, kring de rörelser som vi såg igår på marknaden? Ja, men igår, det var ju lite momentum med kronan redan under dagen. Och sen fick vi det här beskedet och fick räntor ner i USA och dollarn försvagades på bred front egentligen. Så att det var inte bara mot kronan. Men det gick ju kanske särskilt mot kronan, men det har nog lite grann med det momentumet att göra då, som fanns redan innan. Vi såg ju här en graf som visar att i början av året så förstärktes ju kronan väldigt mycket och dollarn föll. Men sen dess har den väl rört sig ungefär hyfsat i sidleds. Vad tror du om kronan framåt? Är det så att vi har en ytterligare förstärkning att vänta, eller tror att vi nu har nått vår nya nivå? Nej, men jag tror att vi kommer att se en fortsatt starkare krona även framöver. Gradvis starkare. Det som ligger till grund för det är ju mycket den svenska återhämtningen. Att Sveriges ekonomi står ut lite grann jämfört med andra ekonomier där. Att vi kommer gå ganska starkt ut ur det här. Sen har vi en dollarsvaghet i våra prognoser och vi kanske kommer in på det senare när vi pratar Fed och vad som händer framöver här. Men vi ser lite stagflationstendenser i USA som kommer orsaka lite stök under 2026 som jag ser det. Det finns mycket vi ska hinna med i det här programmet, men vi kan väl nämna lite av dagens nyheter. Coffee Stain, alltså Embracer-avknoppningen, gör sin första handelsdag idag. Aktien handlas för ungefär 24 kronor och 30 öre, vilket kan jämföras med att Embracer föll drygt 27 kronor och 50 öre när Coffee Stain-aktierna knoppades av i måndags. Även däcktestbolaget Arctic Falls gör börspremiär idag och aktien där rusar hela 27%. Sen har vi fått definitiva inflationssiffror också. Tommy, berätta. Ja, men vi fick ju snabbkopi i förra veckan som visar att inflationen föll lite mer än väntat. Och nu fick man ju då de slutliga siffrorna där man också ser detaljerna. Och först och främst så bekräftades ju då de här headline-siffrorna som vi fick i förra veckan att det var så. Liksom. I detaljerna ser man att det är lite olika saker. Det är både volatila delar men också de här underliggande komponenterna i KPI-korgen. Så att det var lite mixat, ingenting som överraskade egentligen. Sådär. Men på aggregerad nivå ändå ett ganska lugnande besked för Riksbanken. Ja, det får man säga. Lugnande besked för Riksbanken och lugnande besked för danska tillverkarna av proffsdammsugare Nilfisk som får ett bud på sig idag utav tyska Freudenberg. Budet ligger på 140 kronor per aktie, vilket motsvarar då en premie på 38% om man jämför med stängningskursen igår. Rose-Marie, har några tankar kring att det sker mycket affärer? Det är både noteringar, det är bud, mycket som händer.
Vi är ju den delen av cykeln nu. Vi har ju haft lite osäkerhet, men man tittar på den globala tillväxten under det här året. Den blev 3%, eller kommer bli 3%, precis som förra året, 2024. Med tanke på hur allting har hänt så är det ändå det är bra facit helt enkelt. Och jag tror att det kommer fortsätta här under 2026. Man stimulerar på alla fronter, så att nu kommer ju optimismen på riktigt tillbaka till företag att våga göra de affärer som de har velat göra länge. Nu är det bara fritt fram helt enkelt. Det kommer vara mycket. Optimismen är tillbaka. Det Ja, gör animal spirit. det gör mig väldigt glad, och börsen den var som sagt också glad igår efter Fed-beskedet. Men efter börsens stängning fick vi ju då en rapport från Oracle, ett bolag som verkligen gynnats av AI-håsen. Aktien straffades dock kraftigt i efterhanden då intäkterna från molnverksamheten var lägre än väntat. Som vi ser här, de var nere runt 11%. Ja, lite drygt tror jag. Men Rosmarie, man har ju tidigare liksom jämfört, apropå AI och det, så har man ju tidigare jämfört det vi ser nu med dotcom-bubblan under 2000. Och jag förstår att du har lite tankar kring den jämförelsen. Berätta. Absolut. AI är ju möjligt ännu större och det påverkar realekonomin mer. Så att först tänker man så här att det är mer på riktigt, även om vi inte vet slutresultatet av allt det vi lägger pengar på nu. Men man bygger ju saker och ting. Det är fasta investeringar, det är datacenter och så vidare. Men tidigare var det ju många plattformar som inte blev någonting. Det var många nystarter och så vidare. Så då känns det mer rejält. Men när man tänker ett steg längre så blir det nästan tvärtom. För att när man ruckar på den här balansen med att man satsar väldigt mycket på fasta investeringar, det är bra initialt. Men sen måste man ju öka det hela tiden för att det inte kommer i det läget att det sänks igen. Och när det väl blir överetablering eller vad det nu är, det kommer ju bli en bubbeleffekt av detta. Alltså, vi vet inte när, men det är klart att det blir det när man stimulerar på alla fronter samtidigt med både penningpolitik och det fiskala och sen avreglerar och allt man gör. Och sen det här AI-racet som är nu, det är både militärt och naturligtvis ekonomiskt då, mellan Kina och USA. Man gör ju allt och man höjer risknivån i ekonomin ganska så rejält. Så nu kommer det öka då i AI-investeringar nästa år med 30% jämfört med 2024. Och det är nästan 2% av BNP som det utgör då hela AI-satsningen. Och då finns det många andra sektorer som också kanske börjar röra på sig. Och en sak som man kanske inte pratar väldigt mycket om, men det är ju energibiten. Den måste ju också hänga med nu för att kunna försörja alla de här datacentrarna. Och så där finns det ju väldigt mycket också investeringar. Och jag tror det är en av tankarna kring USA, från USA nu, att man vill öka investeringsandelen. Och det är det som då höjer tillväxten på ett antal år. Va? Vi får se. Håller det på 2 år, 3 år? Alltså hur ska man hantera det här? Men 2026 är ett år som ändå håller hela vägen. Det tror jag, även om det blir volatilt, så tror jag att ekonomin i alla fall har ingen annanstans att ta vägen än upp. För att det är så pass mycket stimulanser då i pipen här. Jag tycker det är spännande att se när vi någon gång slutar slänga pengar på AI-investeringar och vad som händer då. Men det kanske ligger framför oss. Några tankar kring det, eller från dig, Tommy, kring det här med AI-investeringarna och hur det driver ekonomin? Men jag har lite svårt att gå igång på den här AI-bubbel-oron. Ja. Jag är inte fullt så orolig, utan jag säger att det finns så mycket fundamenta som ligger bakom det här. Liksom att AI kommer inte vara någon fluga som kommer försvinna. Överinvesterar man nu? Ja, troligtvis. Så man kommer komma till en verklighet sen när man inser att man kanske har investerat lite för mycket. Men ändå, de här företagen genererar så mycket cash redan idag och vinster. Så att det är som inte det här luftslottet som byggs upp när aktiepriserna stiger på grund av att man som förväntar sig att det kommer vinster i framtiden, utan det är vinster som sker här och nu. Så du ser ändå liksom en tydlig skillnad från dotcom-bubblan på så sätt? Ja, där är en stor skillnad liksom mellan många av de bolagen. För då handlade det väldigt mycket om att man förväntade sig att det skulle ta fart framöver, och så gjorde det inte riktigt det. Så att här genererar man cashflow nu och då kan man investera. Sen kommer man ju kunna se en sättning i de här aktiepriserna så småningom då, när man inser att det här var överinvesterat. Men det är mer som ett naturligt flöde. Liksom. En fråga är ju hur mycket AI ska ta över, och vi har en spännande graf där, Elin, eller hur? Jag tänkte säga att när man låter den yngre generationen sitta och göra börslunch, som Gabriel och Jesper inte befinner sig på plats, så tar vi friheter och letar upp roliga grafer. Här har vi en som visar på när då man ökade på motorkapacitet eller då industrikapaciteten och hästarna
de blev irrelevanta helt plötsligt. Jag undrar ju lite så här, är det dit vi människor är på väg? Ska vi bli irrelevanta? Vi har redan sett nu att AI tar över en hel del jobb. Arbetslösheten ökar bland de som är välutbildade. Några reflektioner kring det här? Är människan den nya hästen? Det kommer inte gå så fort tror jag den här gången trots allt. Utan när industribolagen kanske räknar på det, då är det 15% av sin lönesumma eller någonting sådär. Och det är naturligtvis ganska mycket också då och påverkar vinsterna. Vinsterna har ju vuxit 10% i år i USA och de kanske växer nästan det dubbla nästa år. Och lite av den vinsttillväxten är ju kopplad till mer applikationer då kring AI och att man skär ner på personal. Så det är ju på något sätt lite större ändå. Om man jämför med den där dotcom då, som var mycket finansiell bubbla så är det här nog mycket mer omdanande. Men det tog ju tid då också. Alltså, det var ju flera omgångar och sen om man tittar på ett bolag som Amazon så är det ganska intressant att se. De var ju med redan 95 och sen hur många resor de har haft när de har liksom både 8 och 10 dubblats och sen gått ner till med 50% och sen kommit tillbaka och så har vi det bolag vi har idag. Och jag tycker nog att när jag tittar på hur den sektorn har gått i år så har det gått starkt, men den har inte gått så där helt bara bananas liksom, utan det är många bolag som är upp 25-30% och har toppat och gått ner igen och så där, så det är inte riktigt den där liksom totalfrensin som när det var Ericsson till exempel. De femdubblades på 18 månader och sånt där, va? Och det finns ju bolag som har gjort det också, men inte på den korta perioden och framförallt inte nu i slutet, utan det har lite dämpats tycker jag kring uppgångarna i bolaget. Sen hör väl till saken också att det är mycket finansiering som sker nu, inte med pengar, alltså cash, utan det börjar belånas ganska mycket också. Man belånar sina framtida intäkter. Vi ska gå tillbaka lite till Fed tänkte jag, apropå Elin, du pratade ju om liksom att man ser att arbetslösheten växer lite bland högutbildade i USA och det här blir väl ett rätt tufft läge för Fed givet det dubbla mandatet man har att både ta hänsyn till inflationen och arbetslösheten. Nu i ljuset av det här Fed-beskedet som kom igår kväll, hur tufft har läget varit för centralbanken? Ja, tufft har det varit så det vidare mycket press utifrån från administrationen och det är väl det som vi tar oss till nästa år. Va? Det är ju att Powell kommer antagligen inte sitta kvar till maj. Marknaden har ju 80% sannolikhet att det blir en sänkning till nu, inte först i juni just för att han sitter till maj, men jag tror inte han kommer få sitta kvar. Alltså han kanske inte behöver sparka honom utan det blir bara en uppgörelse och det är ju rätt skönt sätt att bli. Det är väl bättre att gå liksom lite frivilligt än att hela tiden ha den här otroliga konflikten. Och speciellt om de utnämner en ny Fed-chef i början på nästa år så blir han ju en lame duck. Och det brukar ju inte heller vara så bra. Så att, Men sen nästa sak, det är ju framför Högsta domstolen nu så står ju det här frågan om han får överhuvudtaget avskeda. Och det är ju väldigt spännande att se då om det blir tillåtet. Och blir det tillåtet då kommer han byta ut hela governing board tror jag. Och vad innebär det för oberoende? Ja, då har vi inga oberoende läge. Så att han kommer nog inte sätta dit de som bara kommer alltså, från politiskt håll. Utan för Kevin Hassett då, som är nummer 1 nu kanske som kandidat, han är ju ändå kompetent men extremt lojal mot Trump. Så att jag har ju inte inblick i det här, men jag hör ju på hans egna kommentarer, Kevin Hassett, att han har ju till och med kommenterat att marknaden inte har blivit störd av att han nu ses som frontrunner. Har du några reflektioner kring Fed Board och vad som händer? Och tror du att det är så att Powell kommer gå frivilligt? Jag tror kanske inte att han lämnar frivilligt, men det får vi se. Jag tror inte att det är en jättefråga heller egentligen. Den mer långsiktiga frågan är just det här med oberoendet såklart, liksom om det äventyras här. Och varför är det då viktigt för en centralbank att vara oberoende? Om politikerna hela tiden kan påverka centralbanken så kommer man ju ligga med en ränta som är lite lägre än vad den egentligen borde vara då. Och det kommer liksom stimulera ekonomin mer än vad den borde göra. Inflationen kommer komma in då över lång tid över målet och man börjar missa sitt inflationsmål och till slut så tappar man då förtroende för centralbanken. Inflationsförväntningarna avankas och sådär, och det är de viktigaste sakerna som en centralbank har egentligen, förtroendet just och inflationsförväntningarna.
Och det där låter som en lång process, men om man börjar ifrågasätta oberoendet redan nu så är marknaden är ju framåtblickande, så de kan ju liksom prisa in det här redan nu med liksom lite mer stök och liksom så här, att man inte riktigt kan räkna med centralbanken. Om man tänker liksom marknadsrörelser, kan man vänta sig till exempel en fortsatt dollarförsvagning här då om vi ser den här utvecklingen? Absolut. Så det är ju ett skäl till att vi har en svagare dollar nästa år. Andra skälet, om man bara pekar på det här som de nu tampas med, det här liksom lite stagflationsmiljön, med att du har en arbetsmarknad som svalnar, samtidigt som en inflation som ligger över målet, och så tampas de med de här två målen som de har då. Liksom, och i normala fall så går ju de här åt samma håll över en konjunkturcykel. Att om konjunkturen går ner exempelvis, ja, men då brukar man se sjunkande inflation, arbetslösheten stiger och då är det bara att sänka räntan. Liksom. Det är liksom ett enkelt, det är samma medicin för båda de här två sakerna. Nu ser man att de går åt olika håll och då vet man inte riktigt vad man ska göra med räntan. Så därför, nu har man ju sänkt en gång till som en försäkringssänkning och sen signalerar man nu att man kommer ligga still här ett tag som avvakta. Men om läget förvärras så kan det hända, då kommer de hamna i ett större problem. Och då tror jag att marknaden kommer också ta ett steg tillbaka och bli lite orolig över att men hur kommer de hantera den här stagflationsmiljön? Så att marknaden är ganska optimistisk och liksom prisad för perfektion i det här läget, skulle jag säga. Inflationsförväntningarna har sjunkit och man ser att arbetsmarknaden svalnar av, men det går långsamt och man är inte särskilt orolig över det där egentligen. Men där är vi mer, i våra prognoser så har vi liksom en inflation som kommer upp lite mer, arbetslösheten som stiger lite mer än vad marknaden troligtvis har i sina implicita prognoser. Så att Fed kommer hamna i en svår miljö. Vi såg ju precis den här dot-plotten som presenteras, inte vid varje möte, eller hur? Varje kvartal, va? Varje kvartal, ja. Med prognosen då framåt för var räntan ska hamna. Det finns ju en person som verkar sticka ut lite grann där med sina förväntningar. Det är väl Moran som Trump tillsatte tidigare i somras. Det känns som vi brydde oss mer om det här oberoendet i somras. Jag kommer ihåg bilder från när Powell stod bredvid Trump i centralbankens lokaler när de byggde om, och det var papper som bytte händer och en Powell som såg väldigt oroad ut och en Trump som slängde in lite olika kommentarer. När ska vi börja liksom, inte säga förkroppsliga, men materialisera de här orosmomenten som den nämner? Det känns inte riktigt som att vi ser det just nu. Nej, det kommer väl komma gradvis såklart. Men en sak är väl då när Hassett kommer in så kanske det blir mer tydligt när man också har en Fed-chef som kanske är en tydlig liksom, marionett liksom från Trump. Liksom. Så att då blir det verkligen liksom, spot on. Håller du med? Jag tror att de kommer sluta med dotplot. Ja, det ligger inte alls för Trump. Alltså ville han göra om Fed i sin egen smak, då kommer det inte vara några som han tycker är tomtar som får liksom hålla på med det där, utan han kommer... Det är bara min spaning. Men sen måste man tänka efter hur ovanligt det är att de gjorde det de gjorde. Alltså de har sänkt 3 gånger, september, oktober och december. I det marknadsläge som vi är nu med ganska stark ekonomi och så vidare har det hänt 20 gånger i USA. Och alla 20 gånger så har då aktiemarknaden stått högre 1 år senare. Så det är ju... Så att ska han göra fler sänkningar så behöver han kanske göra det ganska snabbt. För jag tror att det finns också en idé här hos administrationen och även Hassett, är att får man ner räntorna så får man också ner prisnivån. Alltså räntenivån påverkar ju genom finansiering, vilket påverkar det generellt. Och nu har man fått ner energipriserna, vilket är ganska också duktigt gjort tycker jag på det de har åstadkommit. För att i den cykeln vi är nu så borde ju inte oljan vara så här låg, utan det är ju för att alla håller på att pumpa rätt mycket nu. Som är favor för Trump då. Och vi pratar ju här om Hassett och Trump själv har ju sagt att han vet vem han vill ha, har jag för mig att han har sagt i alla fall. Alltså, finns det någon sannolikhet att det blir någon annan än Hassett? Ja. Det är lite. Men det är klart det finns någon. Ja. Finns det några kandidater som är realistiska att tro på i så fall? Waller var väl den som man hade först som huvudkandidat och sen sprang väl Hassett förbi där. Så det skulle väl vara han då som ligger på andra plats. Men jag tror att det blir Hassett och det tror jag. Han står ju väldigt nära honom också i och med att han sitter nu som chef för Economic Council, så är ju de enormt samkörda på hela ekonomiska politiken.
Vi har inte mycket tid kvar nu och USA är alla ära, men vi befinner oss ändå i Europa. Känns som vi befinner oss också i en väldigt knivig situation. Det är både USA från ett håll och sen så är det Kina då från ett annat håll. Vad ska lilla Europa göra åt saken? Ja, jag tror att det är så här med militära satsningarna. Det är ju vårt enda så att säga, spår, eller enda ska jag inte säga, men det är ett ganska konkret spår. Och Tysklands 500 miljarder satsning då, det är 7% av BNP. Någonting sånt där. Det är ett ganska rejält paket. Så det kommer att hjälpa Europa samtidigt som då alla stimulanser sker i alla andra länder. Japan satsar ju, Kina satsar, USA satsar, alla satsar samtidigt. Och jag tror att Europa kanske kan bli det stället som finansiellt är minst riskfyllt. För att vi har då ganska gamla sektorer. Vi har ju industrisektorn kommer ju gå bra. Den har inte gått dålig under 25, men den kommer gå ännu bättre 26 tror jag. För där kommer det lossna väldigt mycket mer tror jag. Och inte minst då för de europeiska bolagen. Så att jag tror att sammansättningen av de index- och industristrukturer som vi har i Europa, det kommer gynna tror jag. Alltså vill man gömma sig lite grann så tror jag att Europa kan vara ett bra ställe att gömma sig. För då gömmer man sig även för dollarförsvagningen som du tog upp. Och sen kanske man då har förstås betydligt lägre värderingar i Europa och man har dessutom då en sektor som kan gynnas då i form av industrisektorn. Så att det är väl min spaning. Någon slutlig reflektion? Nej, men det är bra, jag håller med. Jag har ytterligare en faktor som jag ändå tror kan hjälpa Europa. Det kan hjälpa alla såklart, men AI-implementeringen. AI som går in i sin andra fas nu kan man säga. Att först har vi byggt AI-verktygen och det har inte skett i Europa överhuvudtaget såklart. Där har vi förlorat racet totalt. Utan det är USA och så Kina kör också. Men nu ska det här implementeras i företagen där ute och där finns det ingen anledning till att Europa ska falla efter egentligen, utan där skulle man kunna hålla jämna steg åtminstone. Sen är man återigen bygger upp beroende då av att det är USA som förser oss med AI-verktyg. Ja, det är kanske inte så bra på lång sikt heller då, när man tänker de här sprickorna och sånt där. Men implementeringen där, den är viktig liksom, för att den kommer driva produktivitet och kan driva tillväxt i Europa också. Vi har kört över tiden, men jätteintressanta spaningar. Vi säger med det tack för idag. Vi är tillbaka igen imorgon 11:45. Se oss igen då. Tack så mycket för idag.